Hej allihopa, hoppas allt är superbra med er. Imorgon på torsdag klockan 18.00 så är det äntligen dags för premiär för våran nya dokumentär Den osynliga sjukdomen 2. Och imorgon så släpps alltså första avsnittet här på min YouTube-kanal och första avsnittet är med Cytros. Men jag tänkte att innan dess ska ni få ta del av en liten highlight från ett av de kommande avsnitten med Johanna Ottosson. Där ni då ska få se lite grann hur det var att spela in den här dokumentären. Och vi pratar lite grann om hur hon har haft det när hon suttit på SIS-hem bland annat. Så varsågoda. Visst är det ingenting om droger innan jag hamnade på SIS? Nej, men när testade du droger första gången? Jag testade droger första gången när jag var 14, nej 15 tror jag. Vad var det du testade? Det var kokain. Var det den första drogen du testade? Det var röka. När jag var 13. Mariana typ. Ja, det var när jag var typ 13. Ja. Då testade jag det. Men sen kokain när du var 14? Eller nej, 15. 15. På hemmet då eller? Nej, jag kom hem. När du kom hem? Men var det någon, hade du fått av någon som satt med dig där eller? Eller hur introducerades du på grund av hemmet nu förstår jag? Det som är så jobbigt med den här dokumentären, det är ju också att man kan, när man pratar med folk som är... Man får tillbaka känslan. Ja, alltså du vet, man vill ju, någonstans vill man hjälpa folk också med dokumentären. Och de som tittar på det här till exempel, de kommer få extremt mycket hjälp. Det som är jobbigt är att de kanske får hjälp för någon annans bekostnad. Någon annan ska behöva betala för att de som tittar på det här så kanske kan få någon form av hjälp också. Mm. Så målet har alltid egentligen varit att göra den här och hjälpa de som tittar, men kanske också försöka hjälpa de som är med. Mm. Och det är det som är jobbigt om man istället då kanske triggar igång någon så här panikattack eller... Förstår vad jag menar? Mm. Då känns det så här... Då känns det inget bra. Det vill man ju inte. Man vill att... Jag vet inte. Man bara vill att den här fucking sjukdomen ska bli... tagen på allvar, typ. Det är det. Det känns som folk... Jag vet inte. Folk pissar snett på psykisk ohälsa hela tiden. Man är jävligt privilegierad, kan jag säga. Man bor i Sverige och har aldrig upplevt psykisk ohälsa. Det kan jag säga. Det här är ju folks vardag också. Förstår jag menar? De är med om det här varje dag. Och så får någon följa med i den här dokumentären under en dag. Mm. Och så tänker man, det där var hemskt. Ja, det var hemskt att titta på. Men det här är någonting som pågår varje dag. Förstår du vad jag menar? Som att behöva titta på det här. Tänk att om du ska titta på det här avsnittet varje dag. I ett helt år. Så kanske man kan få någon liten förståelse för vad vissa människor faktiskt går igenom. Vilket är så...
Så återigen, imorgon klockan 18.00 så sänds första avsnittet här på min YouTube-kanal, så missa inte det. Och är det så att man vill se alla avsnitt redan nu, så vill jag även säga det att alla avsnitt finns nu på min Void-kanal för endast 49 kronor. Så klicka på länken i beskrivningen om ni vill se alla avsnitt redan nu, eller om ni vill se alla avsnitt kanske imorgon eller dagen efter det. Så vet ni om att nu finns alltså alla avsnitt på min Void-kanal för endast 49 kronor. Och även alla de som är medlemmar på min YouTube-kanal. Ifall ni har missat det, så är det så att alla avsnitt finns även ute för medlemmar. Man behöver inte vara medlem för att kunna se det, utan man kan betala bara 49 kronor. Men är man medlem så är det bara att klicka på länken, gå in och kika på alla avsnitt, de finns där ute nu. Det var allt jag hade att säga. Ha det så bra, vi hörs. Hej.